Ord som finns bara på dialekt så är också normaliserade, det vill säga de får den uppslagsform som de skulle ha haft om de fanns på standardsvenska. Så om man vill kolla ett österbottniskt verb som flatter, så då kan man utifrån andra verb sluta sig till att det antagligen skulle heta flattra på standardsvenska, och det försöker vi med. Och mycket riktigt, här hittar vi flattra och det finns, finns som verb. Om vi vill kolla det äh, västnyländska jopla så kan vi försöka med jopla. Det hittar vi redan i den här listan, ser vi att det inte finns, men däremot hittar vi jobel som då rimligen ska vara ett substantiv. Här fanns jobel. Och när vi går in i artikeln så ser vi att, att det finns ett alternativ, joppel. Och då kan vi kanske lista oss fram till att det kan finnas ett verb som Jopla och det hittar vi.